Och varmt välkommen till TV Arken och ett samtalsprogram med pastor Gunnar Berling. I Tidigare program så har vi samtalat om frälsningen, att vi är rättfärdiggjorda genom tron på Jesus Kristus. Vi ska fortsätta där. Vi var i Romarbrevet ja. 3.20. Ja. Det var sådana djup och sådana höjder som ja. man tas upp på, tycker jag. När, genom ordet och när uppenbarelsen ja. kommer det här att inte bara fräsa igenom några verser, Nej. utan att Nej. verkligen begrunda och stanna. Ja, vi ska stanna en liten stund vid några verser. I det här programmet också. det ja, det Det blir det så antagligen. Mm. Mm. Det är inte lätt att komma så där riktigt fort framåt. Men eh, Vi hade ju läst eh, från 20 till 22 med 22. <laughs> ja. Så 23. Eh, 3 och 23 i romabrevet alltså. Och då är det en påminnelse om att eh, vi allihopa behöver den här typen utav, av, av ingripande från Gud. Alltså, där där rättfärdigheten, godkännandet, eh, måste bli en gåva eh, som vi tar emot. Och Den gåvan utverkar Gud genom sin son Jesus Kristus, så att vi får den. För det är så här som det står i, i den här vers 23 att alla har syndat och saknar härligheten från Gud. Alltså, eh, det är... Det är vårt gemensamma läge alltså. och det gemensamma läget kommer av att från syndafallet så blev vi liksom inte längre de som var förenade med Gud utan vi blev separerade från dem. Så det här med, vi pratar ju om liv och död ibland och vi säger att, att död betyder en skilsmässa. Och Vad som hände med människan i syndafallet var att hon dog. står Det Och det gäller alla. Och det och alla kommande. Så att det är Själva människosläktet kan vi säga dog i sin relation till Gud. Och, och nu I början då representeras de bara två personer, då. men sen har det ju liksom ökat på. sen dess. Och så Nu är det hela ett miljardprojekt. Liksom och, och även om det är det, säger Bibeln så så, så är det så att... Nåden hela tiden är så stor att den omfattar dem alla eh, även om de är så många fler. Så, den, så Vad Jesus har gjort... Han har, han har dött för människor så att säga, i alla tider. Eh, och eh, De som har varit och de som ännu inte finns. Så eh, Alla har han dött för. Och då, då, då kommer alltså... En skilsmässa till stånd. Alltså, människan dör i sin relation till Gud. och Gud och människan går skilda vägar. Och för att nu då, Från det första ögonblicket sätter Gud igång till en sin frälsningsplan. Att hans son så att säga, ska om intet göra djävulens plan och djävulens verkningar in i människors liv och rycka dem från mörker in i ljus. Mm. och det, det, det kommer så tidigt. Då då. och då då är Det så att det beskrivs ju som att här att härligheten... alltså har, det, de, Vi saknar härligheten från Gud, det vill säga närvaron, Guds närvaron och Det kunde vi ju också beskriva som den heliga Andes närvaro. Gud, Gud har sina, var både i, runt människan och i människan, från begynnelsen, men lämnade henne i och med syndafallet. Och så förlorar hon härligheten. När man blir frälst då kommer härligheten åter. Alltså, och Gud tar sin boning åter in i människans hjärta. Därför att Man blir född på nytt. För Man är inte längre syndare då utan rättfärdig. Och I en rättfärdig människas hjärta kan den helige Ande ta sin boning. Kan du förklara härlighet lite mera? Ja, härligheten är Guds gudsnärvaron. Och den heliga Ande är liksom Guds närvaron, kunde man också beskriva det som. Så att när, när vi säger att nu, och Herrens ande är så starkt närvarande. Så här, ja, det är Gud som är närvarande genom sin ande. Så hans närvaro här bland oss är, liksom, är ju via sin ande. Och liksom, som vi, precis som vi säger ibland, och genom Jesus han är närvarande, genom sin ande. Vi säger att Jesus bor i mitt hjärta, så menar jag egentligen att hans ande bor där. Och Det är liksom både Faderns och Sonens ande. Mm. Så vi det står ju i Gamla testamentet det här att stå upp ljus. och Herrens härlighet ska komma, ja. komma över dig och ja, gå det. upp över dig. Och, och så. Ja, så Men det... Får jag backa lite? Du talade om att Gud eh, satte igång och planerade när han ja. skulle sända sin son. Ja. Eh, vad talar man om? Går det att säga vad det här är för tids, tidsrymd man pratar om? och Varför tog det sån så, tid? Alltså, i, hur långt de får, från synd, ja, från syndafallet så, så satte ja. satt Gud igång på en gång och började planera det här. En räddningsplan mm. för mänskligheten. Men alla de tusentals år var det rör sig ja. om... jag vet inte och ingen vet väl. Nej, inte så där riktigt, riktigt säkert. Sådär. Men man, men, det men... finns ju olika sätt att räkna på, men alltså ja. det, det ger ju inte så där oerhört mycket. Det, liksom, hur det är Men man kan säga från begynnelsen mm. gjorde han det. Mm. Och, och det är precis som man tänker sig, liksom, när i änden? Mm. Och den kan man också hålla på och räkna och räkna och räkna på. Och alla som har gjort det liksom, har ju hittills räknat fel. Då. Och Det har liksom bara blivit pinsamheter liksom alla, kring alla de där räkningarna. I själva verket betyder inte själva någonting egentligen. För den enskilde personen kan man säga att eh, vad spelar det för för mig när eller vilket årtal som eh, liksom det hela startade. Liksom hur många tusen år så att säga, bakåt som det hela började, eller hur många tusen år framåt som det slutar. Mm. För mig För, för mig är, är förälsningen nu, för nu är förälsningens dag. Och Det är, är nu som jag kommer att få gemenskap med Gud. Och min gemenskap med Gud den, den tar aldrig slut. Så att jag, och jag ska aldrig dö. Och så där, så att med honom kommer, jag liksom, honom kommer jag aldrig skiljas ifrån. Så att jag behöver inte fundera så jättemycket på när det hela är slut. Då, då släpper du det med tiden. Ja. Men det spelar ju roll för de människorna som levde under den tiden. Alltså vad, du pratar om alla människor. Vad, vad händer med deras lösning och rättfärdiggörelse i det här gapet emellan? Jo, det, det händer det som alltid har hänt, nämligen att det finns, det finns ett löfte. Och det finns ett ord att tro på. Och de som tror på det det, är det som Gud har lovat, när det gäller frälsningen mm. de får del av den. Ja Men de, när Jesus ännu inte hade kommit? Ja. Det. Så fanns det löftet? Ja, alltså, man kan ju säga att, att, att om, det, om korset är här mm. då kan man stå på ena eller andra sidan om det. Mm. Och så, så hör man talas om det här, och så hör man talas om det där, och sedan så sätter man sin tro till det från varsitt håll Så och, samma tro även före Ja, jag menar Rätt Guds det är ju Guds är inte osäker på något vis Så man kunde ja. få tag på löfterna då också Ja visst, mm. planen mm. var ju redan igång mm. så fort syndafallet hade inträffat så kom planen och Gud sa, det här blir planen Och hur fick människorna tag i den planen? Ja, han sa det till dem som vanligt, jag jag säger. frågar självklara saker, ja, men, men det, det självklara är viktigt också. det ja, men, ja, men, ja, det är ju det, alltså. det är alltså, när man då I kapitel kapitlet Första Mosebok, i den femtonde versen står det... att eh, eh, Herregud. alltså det Tredje Moseboken, kapitel...? Te, eh, nej, Första Moseboken, ja, kapitel 3. Eh, vers 15. Eh, jag ska sätta finskap mellan dig och kvinnan. Jag pratar, han pratar nu till ormen, och, liksom, och men ormen, kvinnan och mannen befinner sig närvarande. Där i den där, det där samtalet. Här nu då. Eh, och eh, mellan eh, din avkomma och hennes avkomma. Och han ska krossa ditt huvud och du ska hugga honom i hälen. Det är det profetiska liksom, ordet. Mm. alltså Att eh, det som var djävulens gärning skulle krossas. Och, och det här, den som satte tro till det här Guds liksom in, insats genom, genom det, det barnet som skulle födas som skulle på det här viset krossa ormens huvud, den satte tro till det, den frälsningen så den såg ut i den här tappningen, liksom, mm. att Gud verkligen skulle hålla det, blev naturligtvis frälst. Och Sen fortsätter det med de profetiska orden, upprepas här saker genom hela Gamla Testamentet. Och Alla människorna där kan liksom hugga tag i den där det trons, det finns en slags tronsväg så att säga, som går genom alla tider. Och vi tycker ju att ibland är den, är den liksom lite osynligare. I gamla testamentet, vissa stycken, liksom, tycker vi att den är lite, lite skumt, alltså, liksom, svår att se. Och Då sa um, Luther, om jag får nu komma tillbaka till honom ibland så här, så sa han, liksom, att det finns, i Bibeln finns det lite olika ljus. Just det. Och liksom, Gamla testamentet liksom, har ett, liksom, ett svagare ljus när det gäller de här, liksom, vad frälsningen innebär. Men... Den finns där. Det finns tillräckligt, ljus, ja, för finns att tillräckligt den. ljus Människor kan bli frälsta om de väljer att tro på de här löftesorden. Och så, och ännu tydligare nu, då, liksom, med klarare ljus i Nya Testamentet där man kan se väldigt tydligt vad som har hänt. Därför att Där beskrivs ju saker liksom som, som är bara själva frälsningsgärningen med kraft liksom, och hur den, hur den verkade sen ut över världen. Och det, det, det ger ett mycket starkare liksom, vittnesbörd. Då. Mm. Mm. Men, men man har det alla tider. Och då, då blir det alltså... Så man tänker sig, och det har man ju nog tänkt, alltid tänkt liksom i, i kyrkan att, liksom, att det, det fanns frälsning som erbjöds de, de gamla eh, heliga i, i, i det gamla förbundet. Så att Även om de inte såg det liksom riktigt fullbordat precis på samma sätt som vi kan se det fullbordat så här i, i tiden mm. så kunde de bli frälsta så att de blev räddade för evigheten. Mm. Mm. Så, så tänker jag liksom om det. Och jag menar, Det kan ju hända att någon annan har någon större ljus och klarhet, vilket jag är helt beredd på, då får du väl ha det. Det finns ju mängder med åsikter och tankar kring de här sakerna, men jag tror att man hela tiden ska försöka läsa så mycket som möjligt i, i själva Bibeln, när man söker de här klarheterna- och uppenbarelsen. För att det, man, det, man blir inte så mycket vettigare av liksom, mängder med människomeningar bara utan det är liksom den här hänvisningen till att man, att man har, som det står här en uppenbar, en som lagen och profeterna vittnar om. Och Det är det och det är det som, det var vers Men, 21. Ja. Nu är du tillbaka i Romarbrevet 3. Ja, Roma mm. tre, och 21. Mm. Så stod det där att det, det har blivit... en, en, en rättfärdighet från Gud som har blivit uppenbarad som lagen och profeterna vittnar om. Just det. Och då betyder det liksom att det var gamla testamentets vittnesbörd som hade varit det, det som han hänvisar till här. Och det är, ju, det är, det är, ju, det är en bra att påminna sig det, liksom, för det talar lite grann om, om helheten. Alltså det är inte så att det bara är lag och mörker liksom i, i, i Gamla testamentet. utan Det finns en tillräckligt uppenbarelse för att man också ska kunna få tag i ljuset som ligger i rättvärdigheten genom tron. Mm, mm. Ja. Ja, det är hisnande, när man ser helhetsperspektiven. så. Men, ja, men även idag finns ju också... ju Minsann ett dunkel. Man talar ju om täckelsen också, att, ja. eh, att man inte ser. Det är ju både för, för såna som inte ännu har tagit emot Jesus men det kan ju vara som en ju nästan en, en skumögdhet, eller vad man säger att Det är lite suddigt och luddigt, även för, ja. även om man har mött Jesus. Ja, det är, och det hänger, där, just Den där delen den hänger ju väldigt mycket ihop med det här, hur man förhåller sig till bibelordet. Faktiskt. Mm. För att, om man bara ska sitta och fundera på Gud liksom, så här, liksom lite, lite själv så kan man bara kort och gott säga att det, det övergår förstånd så kolossalt. Så att det är lika bra att man lägger av, Därför det kan bara bli tokigt. Om man däremot går och tittar här och liksom låter sig korrigeras av ordet hela tiden och låter liksom den uppenbarelse som Herrens Ande ger när man ber om hjälpen att få se vad som står, och förstå och tro på det som står så, så kommer man att successivt få ett klarare ljus över det hela. Och i det här fallet, så liksom att, det här att alla har syndat och saknar härligheten från Gud, det säger det liksom att det vill säga, vi behöver alla härligheten från Gud. Och eh, eh, ingen frälst person finns det, så att säga, som inte har härligheten från Gud, det vill säga som inte har Guds ande i sig. För det är det som händer när man frälses. Man, man blir frälst undan mörkret, så att man, tänker, man rycks ut ur, ur mörkrets rike. Och Sen kommer den heliga Ande, så att säga, när man har blivit rättfärdiggjord genom tron att liksom ta sin boning i ens hjärta. Så I kom... alla frälsta? I alla är frälsta, ja. Det besöket, som kommer då genom Herrens ande in igen det har ingenting att göra med ande, and, tungotal eller liksom andedop eller såna där saker. utan det har att göra bara med att man blir den heliga Andes stämpel. Man både blir det som enskild person och som alla kristna tillsammans. Och Guds Ande bor i oss. Så, sen finns det andra snäpp. Om vi säger så här. Att låta sig uppfyllas, då? av, ja. av Guds ande. vad är det? Att låta sig uppfyllas, Då syftar det ofta, ofta på det här med, med liksom nästa steget det vill säga den del som har att göra med andedop, och liksom, och tungotal och och här saker. Och, eller bruket av nådegåvorna. Det, det är mycket, mycket starkare och tydligare sedan det här andedopet har skett. <laughs> alltså, andens dop? Ja. Förklara. Ja, andens dop är det då man ber, ber eh, de, Herren om att eh, få den gåva som han har utlovat nämligen att den heliga Ande eh, ska komma eh, eh, alltså över den. Inte den där att han, att han ska komma in igen för det, det, det fyller hjärtat. Det har att göra med frälsningen och rättfärdiggörelsen och de här delarna. Och den heliga Ande tar sin boning Men sedan så ber man om att Herrens ande ska komma över den en. Frå, från pingstdagen så ger man frimodig liksom med det. Det har Anden gjort på olika sätt, tidigare också haft nedslag i olika typer av tjänster. Men nu kommer den över var och en, över allt kött. Och Då kommer Anden över den och då blir man rustad för att kunna tjäna Gud. i det övernaturliga. Är det kopplat till tungotalet? Ja. Det är det som är kopplat så så tungotalet kommer när Herrens Ande kommer över en? Ja. Så är det. Och, det, det och, och Då har man haft det med, alltså olika, lite olika betoning på det här. Liksom om, det här är, om det är tecken på att man blivit andedöpt att man talar i tungor eller om, om man kan bli andedöpt sig utan att ha det här tecknet. Jag tror ju att man får gåvan att tala i tungor så jag, jag rekommenderar folk att tala då i tungor. För man har det ja, vare har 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 liksom när man har blivit andedöpt. Mm. Mm. Men, men sen kommer alla de andra gåvorna också. Och ande, ande, jag, gåvorna talar tala och banar väg för många av de här andra eh, gåvorna, nådegåvorna. Mm. Och man har väl, och väldigt välsignelse av dem. Och tjänstegåvorna blir ju präglade av en utrustning också i det övernaturliga med, med olika typer av nådegåvor, starkt verksamma i deras liv. Då. Vi pratar om det här att, att man inte kan förlora frälsningen man ja. säger nej tack. Men när man blir frälst så blir man alltså fylld med den heliga Ande ja. och därför kan man heller inte förlora den heliga Ande i sig med mindre än att man, då, eller att man säger nej. då. Ja. Nej, men däremot så kan det växla med den heliga Ande över en. Ja, visst. och man kan både vara så att man inte tar emot det överhuvudtaget, den utrustningen. så Man inte tar emot andedopet. Det kan ju bero på liksom vad man har fått för undervisning. I sin församling. Och Har man då inte varit särskilt mycket bibelläsande så har man inte märkt att det här gåvan var given. Så att man tror att, Då tror man på den undervisning man får istället för på bibelordet. Mm. Så då blir det en spänning mellan de här två. Men om man, annars är det så att Sätter man igång med bibelläsning så hamnar man förr eller senare i Och då, då märker man liksom att det finns en fortsättning. Kyrkans tid präglas av någonting övernaturligt. Som, som, som berör alla medlemmarna i församlingen. och eh, då Den här övernaturliga kraften och smörjelsen och närvaron av Gud som berör alla medlemmarna som blir frälsta. Eh, den gör ju att, att kyrkan och församlingen blir väldigt stark i, i, i det övernaturliga. Och, eh, och sen, eh, sen går det liksom fram till liksom en slags punkt då det bryts av och det börjar ebba ut, för det naturliga börjar ta över igen i själva den kristna leden. så att, säga. Så att Från att det har varit övernaturligt och det var förutsättningen för att man kunde spränga sig fram som kyrka i det romerska riket och liksom i alla religioner som fanns där och till slut till och med bli så dominerande som man blev en, en form av statsreligion så, men det var ju också en form av, som jag tycker en form av harakiri, det vill säga då tog man nästan koll på sig själv genom det mm. för då kommer staten in och då börjar staten lägga sig i, liksom, eh, i tillsättandet av biskopar och, och olika tjänster och sådär och så börjar det bli eh, olämpligt med övernaturliga manifestationer mm. Går då, det alltid i, i vågor det där eller är, är ja, det, det är ju väldigt stationerat eh, eller vad man säger, det blir ju väldigt cementerat ibland när ja. det just bildas olika jo, alla såna statliga... Där. Många, många, också många organisationer säga, uppstår och man söker kraft. Och man söker kraft i numerär och man söker kraft i liksom gemenskap och man söker kraft i att man, har, att man är välutbildad och, liksom, och duktig på alla möjliga olika plan. Och man blir liksom rumsren, om man blir accepterad och respekterad i samhället om man blir i sån här, då skäms man i, mer och mer för de övernaturliga yttringarna. Och man vill inte hålla på med sånt. Det verkar liksom ovärdigt. Eh, när, när, när vi får frågan eller något där, är det är en sån här tungomålstalande mm. människa, så, så, så känner man ju då vad det är för värdering som ligger i det här. Och då måste man säga det med stor glädje och stolthet att ja, jag talar i tungor så mycket så jag hoppas jag talar mer än de flesta. Mm. för det, liksom, Paulus, det han hade talas, den inställningen. Talas, ja, visst, ja. För att han, han, han var en välutbildad man, men han, han, han förstod att sätta värde på den andliga verkligheten och göra sig delaktig av det. Och han tänkte inte liksom smilla in sig i samhället genom att liksom säga samma sak som dem de pratar om sånt som de inte förstår och föraktar det som kommer från Gud. Mm. Men sen så kan ju tala om den karismatiska väckelsen och nådegåvorna mm. vidare. också komma in i, i de här väldigt stela sammanhangen. Ja, ja. Guds ande kan komma som en vind. Ja. Då. Det blir ju väckelse. och väckelsen är liksom alltid en sprängkraft. Så att säga. Att, och, och beröra människor, många gånger där man minst anar det att du skulle kunna, kunna gå eller överhuvudtaget, att nå in. så Ibland så är vi oroliga liksom för att, att det inte blir tillräckligt med mycket och så Men jag tror att, att väckelsen är starkare än alltihopa som människor har cementerat upp. Så det kan rasa i ett nafs, mm. och, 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 och det kan bli väldigt liksom, och, och, på att säga, rörigt och okontrollerbart, vilket är liksom en mardröm liksom för alla de som har liksom byggt upp de här liksom väl kontrollerade, ordnade strukturerna för, för, för kyrkor och församlingar. Mm. Men, men det är då som livet bryter fram igen. Och Det kommer sådana vågor det kommer och strömmar utav liksom sånt som är levande och sånt som är kraftfullt och förvandlande genom den helige ande. Och den helige ande är den utrustning som vi har fått för det här ändamålet, kunna tjäna Gud i det övernaturliga. Vi behöver övernaturlig hjälp för att kunna få tag i den kontakten och kunna komma in i den funktionen som Gud har skänkt oss också, när vi ska tjäna honom i den här världen. Mm. Kort om väckelse i slutet av programmet. här. Ja. Alltså, vilken, vilken betydelse har, har just den heliga Andes närvaro, och härligheten att den helige Ande kommer över oss alltså, för att vi ska vinna mm. Sverige för Jesus, pratar man om, ibland. Ja. Alltså, vinna människor runt omkring oss? Ja. Jag tror alltså att den heliga Andes har den absolut största betydelse för för, för att väckelsen liksom ska bryta fram ordentligt. Eh, budskapet handlar, är ju Jesus egentligen, centrerat, och det, liksom, det handlar om honom. Men den heliga Ande är ju en av de absolut främsta liksom, talesmännen om vi säger så här, för, för Jesus, lyfter fram honom hela tiden. hela tiden, hela tiden Men vi som ska utföra uppdraget liksom, i tjänst för Gud, vi måste få en övernaturlig smörjelse för det här. så att Annars får vi inte vi ut det budskapet om Jesus som vi har fått i uppdrag att predika och, och så, Då när anden kommer vår svaghet i hjälp, alltså, så är ju det själva räddningen. Och börjar man skämmas för det där, då kommer, aldrig, då kommer man aldrig få ut budskapet. Det blir bara till slut bara liksom små, små, små betraktelser av alltihopa och små liksom stunder, fina stunder då man sjunger någon liten sång som man tycker om. Kan, kan vi inte avsluta programmet? och och så får du be här be Vi ber tillsammans för tittarna också att den helige Ande ska komma över och man ja. får del av den här rustningen ja. och härligheten och allt det som vi behöver från himlen mm. för att leva i den här tiden. också. Det ska vi göra. Ja, Ande, vi välkomnar dig och vi vill att du ska sätta din prägel på våra liv, komma med ditt stöd, din kraft, din hjälp, din uppenbarelse och ljus, och låta oss få bli de redskap som behövs för att verkligen kunskapen och tron på Jesus ska växa sig stark i hela landet, bryta igenom på alla områden. Där, där han är lite känd, där han är mycket känd, där han är inte är känd alls, så ska hans namn bli så tydligt och så mycket omtalat att människors hjärtan förvandlas och att de vill sträcka sig efter frälsningserbjudandet och att bli födda på nytt och att bli rättfärdiggjorda och godkända och ta emot den härliga gåva som det är att du får bli rättfärdig från himlen som, en, som en, någonting givet av ren nåd. Vi tackar det här för det och vi ber att det ska ske snart och mycket och starkt. I Jesu namn. Amen. Amen. Tack, Jesus och tack pastor Gunnar. Tack. Härligt. Nu har vi varit inne på grunderna, frälsningen, rättfärdiggörelsen men också talat om det här med rustningen, den helige Ande som får komma över oss. Vi är inte bara är fyllda med den helige Ande, utan han behöver också komma över oss. Och vi Får vara i tjänst för honom. Får tjänst du frågor, angående det här. Så ring till oss. Och du kan också gå in på vår hemsida arken.org och där kan du titta på våra program igen. Vi har också där som du kan handla. Och sen kan du ringa till vår förbönstelefon också. Vi har telefonskålen öppen här måndag, tisdag, onsdag, torsdag mellan 9 och 11 här i församlingen. Arken. Så kan du ringa också så kan vi be mera tillsammans. Tack ska du ha för idag och så ses vi igen. Ha det gott.